Hej igen och välkomna till den här tredje delen. I den här tredje delen så ska vi ta och titta lite grann på ett objekt i Silverlight som heter Border. Som vi har märkt förut så kan man ju göra ett objekt i Silverlight och stoppa saker i ett objekt. Och en av de roliga grejerna med Silverlight är att Silverlight tillåter att man stoppar nästan vad som helst i andra objekt. Eller sagt, ett objekt kan innehålla nästan vad som helst. Och jag tänkte vi ska ta och göra ett litet formulär. Och det här formuläret ska innehålla lite små grejer, lite ointressantheter. Och det som vi ska ha runt formuläret är en border. Och sen ska vi trixa lite grann med den här borden för att få till det lite tjusigt. Så vi tar väl och sätter igång med detta också. Vi drar igång Visual Studio. Och skapar oss ett nytt projekt. Det här nya projektet kan vi kalla för 3 border. Och så okej ett par gånger för att skapa igång det där projektet. Vi tänker oss att vi tar och skapar oss en liten stack panel med lite saker i. Den här stack panelen ska innehålla en knapp till exempel. Testknapp får det stå på den där. Så lite luft runt omkring den. Vi skapar ett litet textblock också. Med en text som lyder... lite text. Wow. Litet textblock kan du stå på den där. Skapar lite luft runt den också. 5 pixlars luft närmare bestämt överallt ifrån. Vi ska nu titta på en ny liten datatyp som heter listbox. Listboxen är en ganska trevlig grej att använda om du vill lista upp saker och ting. Det du gör är att du skapar en listbox och sen skapar du listbox items under den där. Vi vill ha en listbox item innehållande lite textblock. Vi skapar oss ett litet textblock med listpryl nummer 1 kan det stå på den där. Och så tar vi och kopierar upp det där några gånger så vi får lite innehåll i våran listbox. Sådär, vi har gjort oss en liten listbox och vi tar en Ctrl F5 för att titta på hur det där ser ut. Så, här har vi våran knapp där uppe. Och sen så har vi ett litet textblock och sen så har vi då gjort en listbox här under med 5 stycken list items i. Det hade ju varit väldigt vackert om det hade gått att få en ram runt det där. Och naturligtvis så går det. Vi hoppar tillbaka till våran C-sharp och sätter igång. Det vi gör är att runt alltihopa, runt våran stack panel, så skapar vi oss en border. Border, det vill säga en ram. Och det vi kan ha är en tjocklek på den här bordern. Låt oss säga 3 pixlar. Vi vill ha en färg på den som lyder svart. Och sen så vill vi att det ska vara lite mellanrum mellan alltihopa här. Så vi lägger till en marginal på 10 pixlar på den där. Nu står det slash border efter där. Och det klipper jag bort eftersom det är hela stackpanelen som ska ha en border. Så lägger vi till den efter där. Och för att få indenteringen någorlunda korrekt här så tar vi och
flytta lite grann så vi ser vad det är som hör till vad här. Vi provkör. Och ser att vi har fått en svart ram runt alltihopa. Urtjusigt. Tänkte vi skulle leka lite grann med den här ramen. Vi säger att vi vill ha en lite snyggare böjningar runt den. Det finns något som heter corner radius som vi kan använda oss av. Corner radius, om vi tittar på det, gör så att vi får lite tjusigt avrundade så hörn runt omkring här. Så det där blir ju klart lite snyggare tycker jag. Vi kan stila vidare lite grann och säga att vi vill ha en bakgrundsfärg. Silver säger vi. Och så provkör vi. Så ser vi att vi har fått dels en border med lite rundare hörn och vi har fått en silverfärg här inne. Eller grått som man också kan kalla det om man är lite deppig av sig. Det där var ett sätt att fylla den här borden i det här fallet med dels lite knappar och textblock och grejer och dessutom en bakgrundsfärg. Tänkte vi skulle hålla oss kvar lite grann i den här borden och skapa oss något annat. Vi tar bort den här bakgrundsfärgen för det jag vill göra nu är att skapa mig en gradientfyllning av den här borden. Jag vill ha en gradient som går i grönt så att säga. För att skapa mig en sån så skapar jag inne i min border, det vill säga innanför borden skapar jag en border.background. I min border background så kan jag nu spesa upp vad det är som ska gälla för just den propertyn av border. Observera nu att border i sig är en egen sak så att säga. Men det jag gör är att jag tar och lägger en viss detalj runt just border background. Just den propertyn vill jag hålla på och greja med här. Det jag vill lägga till är en gradientfyllning på det här. Ska skapa mig en linear gradient brush på det här, alltså en pensel som ritar i gradienter. Och det är på det sättet att jag skapar mig en linear gradient brush och sen så är det en property den har som heter gradient stops som jag är intresserad av. Och det jag ska skapa mig är en färg på den här. Färgen sätter vi till grön. Och därefter så berättar man offset, det vill säga att den börjar i grön. Och efter det så berättar jag var den ska sluta någonstans. Jag säger gradient stop och vi kan säga att den ska sluta i vit. Offset är 1, det vill säga den slutar i vit. Efter det så borde vi kunna provköra och se på vår nya snygga gradientfyllning. Sådär! Urtjusigt om jag får säga det själv. Vi har en gradientfyllning som börjar i vänsterkanten med att vara helt grön. Och i högerkanten slutar den med att vara helt vit. Vi ser att fyllningen går diagonalt tvärs över den här. Naturligtvis kan vi ändra riktningen på den här fyllningen om vi vill ha den åt något annat håll också. Så där, det var ett litet exempel på hur vi tog en litet formulär och sen dels använde oss av list items i formuläret och dels hur vi kunde skapa en border runt alltihopa och dessutom fylla den här bordern på ett estetiskt tilltalande sätt. Det var det som vi ska hålla på med i den här tredje delen och vi fortsätter strax med nummer 4. Tack så länge!